kör vi vidare. Och då tar vi oss an någonting som faktiskt är ett bolag, och det är Handelsbolaget. Och vi kommer titta på det här utifrån de där frågeställningarna som jag inledde med i introduktionsfilmen här till associationsrätten. Och vi tar oss igenom den. Och så kanske vi gör lite nedslag i lagtext och sådär ibland. Första frågan då, var finns bolagets reglering? Ja, där har vi det. I huvudsak i andra kapitlet faktiskt, i lag om handelsbolag och enkla bolag. Och vi kan kalla den för HBL. Man kan också kalla den för BL. HBL, då är det ju handelsbolagslag. Och säger vi BL så är det bolagslag. Man använder olika förkortningar på olika ställen har jag sett. Vi skriver HBL här. Bara alla vet om vilken förkortning man använder så är det ju okej att använda vilken förkortning som helst. Bara man gör liksom läsaren eller lyssnaren medveten om vilken förkortning man använder. Ni kan klicka på länken för att komma direkt till lagen, men vi kan ju göra sån här grej för att repetera hur man kan hitta lagtext. Och man kanske inte riktigt vet vad lagen heter. I det här fallet så är det lag vill ni ha och ni vill veta någonting om handelsbolag. Ja, det är kanske inte svårare när man använder Google faktiskt. Och så skriver man lag. Och så skriver vi handelsbolag. Och då får vi upp lag om handelsbolag och enkla bolag. Ja, vad bra. Då brukar jag vilja titta via notisum, så då kan jag lägga till det om jag vill. Så. Enkelt sätt att hitta lagtext. Man helt enkelt googlar på sökord och så brukar man få upp det faktiskt. Annars kan man ju också gå till notisen.se och så kan man slå där i olika rättsområden och hitta rätt. Så här ser den ut. Det var väldigt vad den var inzoomad, men det kanske är bra för er så att ni kan läsa. Och jag sa i huvudsak i andra kapitlet. Vi kan se här i första kapitlet, första paragrafen, att vi har faktiskt lite reglering kring handelsbolag även i första kapitlet. Vi återgår till presentationen lite grann. Den är till stora delar dispositiv och det framgår av 2.1, alltså andra kapitlet, första paragrafen kan man ju förkorta så. Till stora delar dispositiv, och vad betyder det? Jo, det betyder att man kan avtala bort. Eller man kan avtala om annat. Det vill säga, lagen är utfyllnad för det fall då man inte har avtalat om något annat. Till skillnad från en tvingande lag som man ju inte kan avtala om något annat än det som står i lagen. Då är det ingen utfyllnad utan det är så här det är. I det här fallet är det alltså, har ni inte kommit överens om något annat, ja då gäller det här. Och den är till stora delar dispositiv kan man säga. Vi kan se vad det står där i 2.1. Där står bolagsmännens inbördes rättigheter och skyldigheter under bolagets bestånd bestäms genom avtal. Och det är ett annat svar på frågan hur regleras bolaget? Ja, det är genom denna lagen och genom avtal kan man säga. Och i den mån bolagsmännen inte har träffat avtal om något annat så skall då 2-4, 6-16 tillämpas. Det vill säga att de paragraferna är dispositiva och man kan ingå avtal om något annat eller man kan avtala om något helt annat. Oavsett vad bolagsmannen har avtalat ska femte paragrafen tillämpas. Ja, det betyder alltså att femte paragrafen inte är dispositiv. Den är alltså tvingande. Vi ser vad den är. Ja, den handlar om vem som har rätt att granska bolagets räkenskap. Ingen superviktig paragraf för oss. Men det är lite intressant att se. Så här skriver man ofta när man redogör för vilka delar av en lag som är dispositiv och vilka som är tvingande. Och sen så som jag sa då genom avtal mellan bolagsmännen. Vi kan kalla det kompanjonsavtal. Och det framgick också av 2.1 då att det var så man reglerade det här. Hur bildas handelsbolaget då? Ja, genom avtal mellan minst två bolagsmän. Bolagsmän kallar vi de här. Jag har lite svårt med det här med att blanda ihop begreppen. I enskild firma så pratar jag om bolagsman åt tillfälle och sådär. Men då pratar man mer om näringsidkare, enskild näringsidkare och nu pratar vi bolagsmän.
Och det krävs då minst två och avtalet ska handla om att de ska gemensamt utöva näringsverksamhet. Och så krävs det en registrering i handelsregistret hos Bolagsverket. Så det här framgår av 1.1 HBL. Och vanligen tillförs även kapital från bolagsmännen. Alltså man skjuter till pengar eller något annat som bolaget behöver. Men det är inget lagstadgat krav. Det är alltså inte så att det står i lagen att man måste tillföra kapital. Men det behövs ju ofta. Det är ju praktiskt så att man kommer ju ingenstans med sitt företag kanske om man inte har kapital att investera. Är handelsbolagen en egen juridisk person? Ja, enligt 1.4. Så efter registrering så blir det en juridisk person. 1.4, då var vi alltså tillbaka på första kapitlet. Nej, nu var jag på andra där. Där hade vi det, 1.4. Ett handelsbolag kan förvärva rättigheter och ikläda sig skyldigheter samt föra talan inför domstolar och andra myndigheter. Den formuleringen betyder att det här är en juridisk person. Kan alltså, har alltså både rättskapacitet och rättslig handlingsförmåga. Vem kan bli medlem? Bolagsman i handelsbolaget. Ja, det här regleras i avtal. Vanligtvis. Om det saknas avtal så är detta ett sådant exempel på en utfyllnadsregel då i HBL. Alltså en dispositiv regel i HBL. Som om man inte har avtalat, ja då finns det en bestämmelse i lagen. Vi kan titta på den 2.2. För att en ny bolagsman ska få inträda i bolaget fordras samtycke av samtliga bolagsmän. Det gäller, alltså samtycke, alla bolagsmän måste vara överens om att den här nya medlemmen ska komma in. Det är alltså en sluten association, en bolagsform till skillnad från en förening som är öppen. Sa jag inledningsvis också. Men eftersom 2.1 säger att man kan avtala om andra paragrafen är dispositiv, så kan vi alltså träffa avtal om att det ska gå till på ett annat sätt när vi väljer vem som ska vara medlem i bolagets bolagsman. Vem får företräda bolaget gentemot tredje man? Alltså vem är firmatecknare? Var och en av bolagsmännen. Det vill säga, om du och jag har ett handelsbolag så har jag rätt att binda bolaget vid ett avtal. Juridisk person, kommer ni ihåg, som jag sa, rättslig handlingsförmåga, möjlighet att ingå avtal till exempel. Jag kan göra det, du kan göra det och vi tillsammans kan göra det. Var och en av bolagsmännen, det är liksom den dispositiva regeln i lagen. Och återigen, vi kan avtala om annat. Och det här finns i 2.17 HBL. Man kan säga dock att det finns en inskränkning här. Bolaget blir inte bundet vid bolagsmans överträdelse av befogenhet. Kommer vi ihåg begreppet befogenhet? Kanske inte. Jag kanske ritar lite. Vänta. Då ska vi se. Jag ska bara plocka bort bilden. Nu ska ge mig på att rita lite igen. Jag är inte så duktig på att rita, men vi tänker. Det var en befogenhet jag skulle prata lite om. Det här är också repetition från när vi pratar om fullmakt i lektionen om avtalsrätt. Man kan säga så här. En företrädares. Befogenhet. Och då börjar vi egentligen med ett annat begrepp. Vi börjar med det som heter behörighet. Vi ritar en ram så här. Oj, vad vackert det blir. Och så skriver vi behörighet. Företrädaren, som jag definierade innan, som den som har rätt att binda den juridiska personen vid ett avtal, har en viss ram att hålla sig inom. Det kan vara till exempel man är företrädare för ett handelsbolag som sysslar med bilförsäljning. Inköp och försäljning av bilar. Då är behörigheten att
köpa och sälja bilar. Och det har jag då rätt att binda bolaget vid, kan man säga. Så. Om det är så att vi har kommit överens om något lite mer snävare här, det är inte bara bilar utan det är befogenhet. Och det är Saab. Alltså, jag har behörighet att köpa och sälja bilar, binda bolaget vid den typen av affärer. Däremot har vi kommit överens om att det bara är Saab som vi handlar med. Om jag då köper och säljer Volvo, ja, då har jag gått utanför min befogenhet. Så behörighet är liksom den breda definitionen av vad jag får göra. Befogenhet är den mer inskränkta varianten. Det kan också vara att jag får bara sälja bilar för minst 200 000 kronor eller någonting sånt. Om jag då säljer den för 100 000 så har jag gått utanför min befogenhet och då har jag gjort något som jag inte får. Jag går tillbaka till min presentation där. Ska se, där är vi. Ja. Och då är det så att om jag gör det som bolagsman, går utanför den här ramen som vi har kommit överens om och den jag avtalar med, alltså tredje man, har ond tro om att ja, det är någonting som inte stämmer här. Förmodligen får han inte ingå det här avtalet. Då blir bolaget inte bundet. Då blir det alltså den juridiska personen, handelsbolaget, inte bundet. Och det här är som sagt var samma typer av tänk som när det gäller fullmaktsregleringarna. Och så. Ond tro, god tro. God tro däremot, det är om tredje man inte har någon anledning eller misstanke. Anledning om misstanke eller misstänker att jag går utanför min befogenhet. Om tredje man inte misstänker det eller inte vet om att jag går utanför min befogenhet, ja, då är man i god tro och då blir bolaget bundet. Så är det med det. Nu ska jag tillbaka till bild också. Så, hoppas jag att det syns. Vi fortsätter. Vem ansvarar för handelsbolagets förpliktelser? Ja, det gör bolagsmännen solidariskt, heter det. 2.20 har vi det i. Och att bolagsmännen ansvarar solidariskt, det betyder att man ansvarar för lika del kan man säga. Det betyder också faktiskt att tredje man som har en fordran till exempel på bolaget. Och om vi säger att du och jag är bolagsmän och så har vi tredje man, någon utomstående som har en fordran på oss, vi har en skuld till den. Då kan den vända sig till antingen dig eller mig och säga jag vill ha alla pengarna. Och då blir du och jag var och en för sig skyldig att lämna ut de här pengarna. Så du kan bli skyldig att betala allting och jag kan bli skyldig att betala allting. Det är ett solidariskt ansvar. Och då säger man också att det uppstår regressrätt. Två centrala begrepp här. Solidariskt ansvar och regressrätt. Och regressrätt är att om du infriar det solidariska ansvaret, alltså du betalar hela skulden, ja, då uppstår det en fordran från dig till mig. Det vill säga att du får en fordran på mig, alltså att jag ska betala dig min del, min hälft utav det du har betalat till tredje man. Så säg att du infriar en skuld, det vill säga att du betalar 100 000 till tredje man. Ja, då får du en fordran på mig på 50 000. Så min del i det solidariska ansvaret. Och därför den går 2.20 alltså. Hur fördelas vinsten eller skulden i handelsbolaget? Så huvudregeln är att om inte annat har avtalats så är vinst och skuld ska delas lika då mellan bolagsmännen. 2.8 har vi det. Titta på den. Nej, vi ska inte titta på den. Vi tittar på den. 2.8. Resultatet fördelas lika mellan bolagsmännen. Är viss grund avtalad för fördelning av vinsten eller endast av förlusten så gäller den grunden för fördelning av såväl vinst som förlust. Det vill säga, har vi kommit överens om, för det är ju dispositivt där, att du ska få 80% av vinsten, då står du också för 80% av förlusten. Och då får jag bara 20% av vinsten, men jag står också bara för 20% av förlusten. Och det har vi alltså i
2, 8, andra stycket ser vi här. Nej. Så. Ja, man har också rätt att få ränta på insatt kapital. Det vill säga, har vi satt in kapital från början eller under tidens gång så har vi rätt att få ränta på detta. Samt ett skäligt arvode för utförd förvaltning av bolaget. Om man gör arbetsuppgifter inom bolaget så kan man alltså få arvode för detta också. Det framgår 2,6. Så det är så här som pengarna från bolaget fördelas. Som vinst, det som är överskottet, när resultatet liksom sammanräknas. Och så innan dess då har man tagit bort ränta på insatt kapital och skäligt arvode för utförd förvaltning, alltså utfört arbete i bolaget. Hur beskattas bolaget? Återigen, min lekmannamässiga beskrivning av det här. Bolaget beskattas inte för vinsten. Det är kanske det mest intressanta att tänka när vi jämför bolagsformer. Att inte heller handelsbolaget, det gör ju inte den enskilda firman heller, beskattas för vinsten, utan det är då bolagsmännen som betalar sociala avgifter. Egenavgifter, som det då kallas. Knappt 29% där också. Och sen så inkomstskatt då, beroende på vilken kommun man tillhör. Hur avvecklas bolaget? Genom likvidation och avregistrering hos Bolagsverket, står det här. Ja, sen lite mer. Likvidation inträffar som huvudregel 6 månader efter en bolagsmans begäran om likvidation. Och begäran om likvidation, det är alltså att man säger upp avtalet om samverkan. För bolaget bildades ju genom avtal om samverkan. Säger någon av bolagsmännen upp det avtalet, ja då upphör bolaget. Men i vanliga fall så huvudregeln är då att det tar 6 månader efter det en bolagsman har sagt upp avtalet att bolaget faktiskt likvideras. Och det gäller ju avtal på obestämd tid. Man kan avtala om att bedriva handelsbolag under en viss period. Och då upphör ju bolaget i och med att den perioden går ut. Det datumet inträffar helt enkelt. För och nackdelar till exempel då som jag ser på det. Fördelar, relativt enkelt att starta jämfört med ett aktiebolag i alla fall som vi kommer se sen som är mycket mer krångligt. Däremot så är det ju kanske, ja, jag kommer väl till det med nackdel sen, att det är svårare och det är mer krångligt än en enskild firma. Stor avtalsfrihet, det vill säga det finns inte så mycket tvingande regleringar. Och inget uttryckligt krav på kapitalinsats i lagen då, helt enkelt. Bolaget är en egen juridisk person. Jämför då med enskilda näringsverksamheten som jag pratade om nyss. Det är ingen egen juridisk person, där blir jag själv bunden med alla avtal. Här är det en juridisk person och handelsbolaget kan alltså ha avtal med tredje man. Och det är ganska lätt att plocka ut bolagets vinst. Kommer vi se när vi jämför med till exempel aktiebolaget där det finns väldigt mycket reglering kring att plocka ut vinsten i bolaget. Och inget krav på att ha revisor om inte någon av bolagsmännen är en juridisk person. Och det är som huvudregel allt det här. Ja, man kan säga att bolagsmännen är solidariskt ansvariga kan man se som något positivt, möjligtvis. Det vill säga att man har någon annan att dela ansvaret med om det går åt skogen. Det vill säga att man står inte själv med hela bördan som i den enskilda näringsverksamheten. Men det har ju mer att göra med att man är flera bolagsmän. Det kanske inte så mycket att göra med att det är just ett handelsbolag. Så. Man kan säga att det kan ju absolut vara en nackdel också att man är personligt ansvarig såklart. Lite krångligare att starta och driva en enskild firma kan ju vara en nackdel. Krav på minst 2 bolagsmän. Ja, som vi sa, det kan vara en fördel man har flera delar ansvaret med, men det kan också vara lite krångligare och bökigare. Man måste komma överens och avtala och sådana saker. Och sen framför allt, bolagsmännen är personligt och solidariskt ansvariga för bolagets skulder. Det är för mig en jätteviktig nackdel. Även om det är en juridisk person och bolaget i sig kan ha en liksom, skuldeförbindelse med någon annan. Men om bolaget inte kan betala det, ja, då blir det bolagsmännen som får betala det med sin egen privata ekonomi. Och man måste gemensamt godkänna nya bolagsmän. Det kan ju vara något positivt också. För om du och jag är bolagsmän så kanske inte du vill
att min polare Kalle ska vara med för du tycker att han är opålitlig. Då är det ju bra att vi måste godkänna båda två. Men det kan också vara lite bökigt. Lite svårt att ta in nya medlemmar. Jämfört med till exempel aktiebolaget som vi kommer se sen. Där det ju är lätt för nya medlemmar att komma in genom att de köper aktier. Så. Det var det om handelsbolag. Bra.